som var nöjda med resultatet och ville jättegärna vara med även i högstadieboken. Så att det fick de ju gärna vara. Eller en annan typ av uppgift lämnade de då. Och sen var det ju roligt och när man kom ut och frågade på företag och ute, bankerna hade inte varit med där på gymnasieboken, så jag var runt på bankerna. Kan man ju liksom visa boken att så här blev det och här vill ni vara med i denna. Och det var skönt att ha något konkret att hålla i handen och visa på. Och då uppgifterna mejlades till mig och jag fördelar ut dem på en matteboksansvariga ute på våra tre F9-skolor. Astraskolan, Kungsöskolan och Åbyskolan som finns i Ljungby. Men det var högstadielärarna. Matematiklärarna som undervisade i 7-9. Som bearbetade uppgifterna så att de skulle passa elevernas kunskapsnivå. Jag har inte riktigt koll på alla mattelärare ute på de andra två skolorna. Själv jobbar ju på Astraskolan, så där var jag lite matteboksansvarig. Men på Kungsöskolan och Åby, så att jag hade kontakt med en istället för med alla. Och så fick de samordnade på sina skolor. Sen blev de klar. Då blev jag glad. Jag kan trycka på det. Jag har fått några bladdare på många. Så nu var den även klar i terminstarten hösten 11. Så det är snart ett år sedan de kom ut helt och hållet. Även här har de olika svårighetsgrad. Det är spridda branscher, områden, så att det ska passa så många elever som möjligt och få upp intresset för olika branscher. Även här hoppas vi på ökat intresse och kunskap inom matematiken och få upp intresset för olika yrken. Och nu så finns det både som pappersbok och som e-bok. Och nu när vi gjorde 7-9 som e-bok så gjorde vi gymnasiebok. De började så årskurs 1 och 2 på gymnasiet har en datorer och årskurs 7 och 8 på grundskolan har en datorer som en dator var. Och då behövde jag säga, då är det onödigt, då är det bara årskurs 9 som är kvar som behöver ha sin bok om de ska räknas i en klassuppsättning. Annars så går det att dra upp dem på datorerna. Här kom det in lite nya förslag. Vi fick in en sån här snygg ritning och lite annat här från Electrolux. Och då man får lära sig såna här nya saker. De säljer tvättmaskiner till textilvårdsrum i fastigheter, tvättstugor alltså. Och de ska köpa 4 nya maskiner och så står det 3 stycken av någon sort och någon, så får man leta upp här i tabellen vilken sort det är man ska använda och hur mycket. Man ska vara säker på att tvättkapaciteten räcker till alla hyresgästerna. Och därför vill hyresvärden veta hur mycket tvätt som hinner göras totalt per vecka. Med de här maskinerna, och det är hur mycket tvätt som man räknar på det. Och tvättstugan är öppen mellan 8 och 18. Och det tycker jag är fantastiskt. Detta exempel räknar man enbart med 60 graders normal tvätt. Det tar i genomsnitt 2 minuter att lasta in tvätten i förberedda tvättmaskiner. Det tar 1,5 minut att tömma tvättmaskinen. Då måste man bara rapsa ut. Det tar en halv evighet när jag ska hänga tvätt. 1,5 minut klarar mig inte långt på. Men det går ju också att diskutera olika vad man gör hemma i tvättstugan. Och här har jag ett annat förslag på Ljungby kommun. Biblioteket. Hur mycket böcker det får plats i en hylla. Men det är inte bara att sätta upp böckerna i bokhyllan som de gör där hemma. Utan på en hyllmeter så kan man sätta upp 25 böcker. Hyllan ska ju vara full nämligen. Och varje bokhylla har 4 plan och på vuxenavdelningen finns det 1250 böcker om naturvetenskap. Hur många bokhyllor går det åt för att sätta upp de 1250 böckerna? Och så är det om man hyr film och lite annat, vad det är för någonting på det hela. Så det är lite spritt på alla sätt och vis. Finansieringen brukar man alltid komma till också. Hur har detta gått till då?
Gymnasieboken, de fick företagen erbjuda om att ha med sig en logga längst bak i boken för en liten summa som sen täckte tryckkostnaderna. Då är det det enda som syns på den sidan om man inte vill. Så det är det enda som syns av reklamkaraktär i boken. Grundskoleboken finansieras av Skolverkets matematiksatsning. Så 2010-11 fick vi pengar för detta. Det var lite roligt när skolorna skickade in de här olika ansökningarna, så tyckte hon som samordnare det hela att med mattebok var inte så mycket, men den ansökan fick gå med också. Det var en snällhet eller någonting, men det var vi som fick pengar och två projekt till, i alla fall av 12 projekt som skickades in. Så att detta var någonting Skolverket tyckte var roligt att finansiera. Och det här med loggor och sånt, då är det ju, vi har våran erfarenhet, kompetens, kreativitet bakpå och där innanför finns de. Så man behöver inte titta på dem om man inte vill. Men där fick alla vara med, så det var ingenting de har betalt. De har fått skicka in sina loggor, så vi bara plockat in dem. Vi tar Astraskolan också, i och med att det kommer därifrån. Och här var det en sen eftermiddag när vi satt och ändrade på cirklar och annat när vi layoutade. Det är liksom inte, jag är inte utbildad i sånt där överhuvudtaget, men vi satt och flyttade på de här cirklarna fram och tillbaka. Och lite sådär och sådär. Och så rätade jag, stopp sa jag, det liknar ju Musse Pigg. Så det är extrauppgiften i den här boken. Hitta Musse Pigg. Om någon elev är alldeles färdig med alla sina matematikuppgifter och annat, så kan man sitta och bläddra och hitta Musse Pigg i den. Och här på Astralskolan så fick Pelle Vaktmästare vara med. För vid elevkafeterian på Astralskolan finns ett akvarium för att hålla vattnet friskt. Tömmer Vaktmästare Pelle ut en tredjedel av vattnet ur akvariet. Akvariet har måtten och så står de där. För att fylla på akvariet igen bär eleverna vatten i 6 liters hinkar. Hur många elever behöver han som hjälper till om varje elev fyller i en knatten var? De älskar Pelle Vaktmästaren nämligen, så att han får så många elever han vill. Då får man räkna lite på det. Och sen tror jag att det var lite biblioteksuppgift också på Astraskolans del där också. Så är nästan. De är fria från reklam. Det ska vara företagsloggor bak och i böcken. Inget inne bland. Och nämnden har varit med. Kommunnämnden har varit med och diskuterat fram detta. Beslut. Så fick vi ju ta en från landstinget också. Och det är Johan som är lungsjuk och har svårt att andas. Och hans syrehalt är låg när sjuksköterskan mäter hans värde. Han behöver syrgastillförsel. Från en syrgastub när han är uppe och går. Han får dosen 1 liter per minut. Johan undrar hur länge varar syret ifrån en full 5-liters tub tills dessa tar slut. Och sen handlar det om tryck därefter också. Så är det lite av varje. Sen kommer jag lite annat för att syssla med, men just matteboks snabba genomgången. Ja. Hur har eleverna betalat detta? Hur ser ni något resultat? Förbättrande resultat, så att säga, matte. För matte är ju en sån här, känner vi i alla fall, att fixar man matten och är det så att man fixar allting annat. Det ger dem gärna en motivation. Jag har använt den när jag har haft arbetspass med det sån här tid när de får göra lite vad de vill, men de har valt kurser då med problemlösning. Och då hade jag elever på en 7:an och då hade den här Electrolux-uppgiften som vi tittade på innan. Först blev de bara alldeles förskräckta. Hur ska vi göra? Vad ska vi göra för någonting? Och det var inga exempel från början. Det var liksom ingenting. De hade ingen aning om var de skulle börja någonstans. Men sen när de väl började på det så tycker de att det är roligt, att det är annorlunda. Och intresset kommer igång där, och de diskuterar mycket med varandra. Och det är många förfrågningar på de här böckerna. Jag har skickat ut dem runt i landet också. Det är många som har sagt att det är
kanonroliga uppgift att arbeta med. Att ge mer diskussion i klassrummet. Sen hemma vid, man blir inte profet i sin egen hemstad. Så att det är lite så här, och det var någon som sa att de här som använde boken i det avseendet inte är sagt att de var klara med planeringen och då får du den här, varsågod och räkna. Inte ens den bästa eleven var vassast att lösa någon av uppgifterna som var omöjlig. Den var tvungen till att fråga. Men det är ju inte hela världen, tycker inte jag. Allting ska inte vara lösbart direkt. Det är inte så matten är ute på företagen. Då har de inte behövt räkna det. Utan det ska ju ge. Man ska behöva använda geniknölarna lite grann. Och ta del av kompisarnas idéer. Ja. Har du skapat intresse för några jobb i samband med uppgifterna? Alltså de har, i diskussionen när det har kommit mer frågor kring lite. Företag. Det kommer ju upp lite. Vad gör de för någonting? Där jobbar min mamma och där, ja just det, det här min granne jobbar, ja det är sånt här de sysslar med. Så det kommer ju upp lite, de får ju mer förståelse för olika yrken och vad som finns. Och det företaget kör vi förbi där vid, ja det sysslar de med det. Ofta så står det ju bara någonting utanför, man har inte riktigt koll på vad det är för någonting. Så mer diskussioner blir det ju. Sen har det ju inte hunnit leda till några yrkesval eller någonting sånt. Men de bara varit ute ett år än så länge. Mm. Vet jag inte vem som är först, men jag tar dig och sen dig här efter. Hur gjorde ni när ni tog kontakt med de här företagen? Vilken approach hade ni för att sälja in konceptet och för att få dem den information och uppgifter ni ville ha? Vi började ju, det var ju Pernilla som tog det första, så hon mejlade ju ut och sen har vi ju genom kommunen har de företagsregister och mejlkontakter. Sen har vi något som heter Idé- och resurscentrum som också håller med mycket teknikföretag och annat. Så genom dem gick vi och så mejlade de ett vidare till företagen. Vissa företag har varit personligen och hälsat på för vissa saker jag saknade i böckerna. Så då gick jag ut och frågade företagen personligen också. Om de var intresserade av lite goodwill, om man säger så, eller? Ja, de är ju intresserade. De vill ju ha kvar arbetskraften i Ljungby. Mm. Det är ju många som flyttar ut. Så de vill ju ha kvar arbetskraften här också, även om man går och läser på ett annat högskola eller universitet. Men då vill man ju ändå att de kommer tillbaka till Ljungby och visar på vad som finns. Mm. Och alla behöver inte bli filmstjärnor och hårdrockstrummisar och annat, utan att det finns väldigt roliga och inspirerande jobb även i Ljungby. Jag bara tänkte lite om man skulle göra det på ett annat lokalt plan, hur man liksom får dem med på noterna. Men oftast är företagen intresserade, de vet bara inte riktigt hur de ska komma in i skolans värld. Så att det är ju ingen som har tyckt att det var jobbigt eller besvärligt. De har ju inte svarat i och för sig, men de som har svarat har ju tyckt att det var en väldigt god och bra idé att få visa upp sig. Det var exakt samma fråga, och svarade jag också. Ja. Nej, det är oftast de frågorna som kommer längst bak. Du berättade att några elever var ansvariga för layout. Ja. Nej, tanken var ett tag att vi skulle ha, innan vi tryckte boken, att vi skulle ha gått ut, att eleverna skulle ha fått testa uppgifterna och lite så här. Men tiden rann iväg, som det oftast gör när man gör saker, man är lite tidsoptimist i början. Men annars har det inte varit fler elever involverade, men just med layouten och sånt tycker jag att det är roligt. För då är det ju gymnasieelever som har tagit fram det här första, medieprogramelever. Och de ville verkligen piffa till det. Jag är mycket nöjd med dem. Jag tycker de är glada och pigga i färgerna. Och det är inte några sådana här konstiga exempel med gamla bilder. Och